Oavsett hur du tränar på en startmaskin så kommer du få bra konditionsträning och du kommer också träna din överkroppsstyrka på ett fint sätt. Men du kanske också vill få teknikträning och då gäller det att tänka att den tekniken du har här är den tekniken du kommer ha i skidspåret. Starta ungefär vid öronen. Inte här uppe. Där någonstans. Stå ganska nära maskinen så du inte kommer för långt bak här. Det kan ge en belastning på ländryggen. Dessutom, när du står nära, så får du med magmusklerna bättre. Och så drar du genom staktaget. Och så kanske inte riktigt lika långt som på ett staktag du tar på vintern, utan du stannar lite tidigare för repen är lite i vägen. Sen vill du också försöka ha en viss rundning i ryggen. Så det inte blir den här svanken, utan mer att du rundar ryggen. Om man tittar på hur benen jobbar så ha bara en liten lätt benböj så du får en viss dynamik i åkningen. Så att det inte blir att du sätter dig ner så här. Det kanske går ganska fort på en Ski går det för bra tider på displayen här om du blir väldigt böjd i benen. Men det kommer inte gå så fort ute i skidspåret. Och drar du en startmaskin för första gången så sätt motståndet på det lägsta. Så du drar ner den här i botten. För Ska du börja och dra på tungt motstånd så kanske inte riktigt alla strukturer hänger med och sådär. Så börja på det lättaste motståndet, få in tekniken där och bygga upp styrkan successivt. En tydlig skillnad mellan en stakmaskin och stakning utomhus. Det är att på en stakmaskin så är det ganska svårt att luta sig framåt. När du åker skidor eller rullskidor så vill du flytta fram tyngdpunkten. Men gör du det på en stakmaskin så, så ramlar du in i stakmaskinen. Så, då kan man lösa det med att ha ett gummiband runt höften som är fäst bakom ryggen. Det går också alldeles utmärkt.